Kör Ali. Alltså han är nära här. Jag har ju 8 år. Nej men. Oh! Wow. En ram, två ram. Ah, en secret. Kontroll. Oj. Ja, det är trångt. Sista låg. Oh my god! Nej, just också! What the fuck? Vad fan är det? Eller jag såg en. En mid då. En mid. Oh god! Yes! Oh gud, ja. What? En anka. Han... Vi har råd att köra, tycker jag. Alltså, jag kan inte köra. Jag kan inte köra. Nära anka. Alltså, hild. Alltså, hild. Ah! Aj, men... Ah, ja. Wow. Jag tyckte han gitade ut från banan. Alltså. OLB. Det var kaxigt. Båda är. Okej. Okay. Intressant. Han bara skiter i bomb. Var är det man crossed här på Steam? Eller är det du? Ja, det är det. Lin. Just det, en är låg förresten. Vad sagt? Det där var 3 snygga kills alltså. En ute mid. Hax! Hax! Hallå? Jag hackar ju. Hoppa upp på mig då så gå på honom. Men alltså det är en grej ovanför här. Det är ju... Ja, hoppa upp nu då. Det är bara ljud nu. Victor. Alla han inte så sjuk tur 7, han har så sjuk tur 7. Oj. Jäkans släck. Ja, det där var inte så dumt. Nej! Nej! Båda på långt, faktiskt. Jag kommer förbi. En går upp mot rampen. Jäklar. Tack för förvarningen. Ja. Alltså jag sätter såna sjuka HS i det här gamet, eller? En lång. Mycket fint. Bomb droppade lång. Det är uppfattat. Han kommer här. To be maybe green. Nej, jag bombade. Oh, you have the bomb. Sorry, okay. No problem. Här kommer han. Han kunde hoppa upp här så ser man honom bättre. Nej, du skojar! Vänta, va? Fick jag någon? Ja. Ja, min skärm flöter. Jag kan inte se någonting. Nej. Vad händer? Så. Okej, om du går framåt nu. Gå framåt. Och nu åt vänster.
spara. Här borde du kunna savea. Snappad! En är banan. Ah, där. Oh. Oh! Oh my god! Vad i helvete? AV slope. Ja. Nice! Grym! En till. En mot B. Minus 88 igen. Det är höger spek. Throwing fire. Throwing flashbang. Fuck. Jag hatar det. Vad sjukt det är. Båda är appa. Då wipar vi. Ah. Okej. Va? Nej. B-kontroll också. Jag är bäst kan... alltså, vad händer? Vi har B alltså. Ja, vi har... Nej, han är ju där! Ja. Varför såg han 3B? Är de typ i huvudet? De har gjort det. Försökt spara ett vapen, ett riktigt vapen och... Oops. Nicke, om du dör efter tiden så är du dum i huvudet. Man ändå 11 kod eller inte. Jag tog ett AK! Alltså Nicke, jag fucking hatar dig. Vilken jävla helt galet. Vad var det här? Nicke. Hej, ja, ser ju lite kört. Där kör du in mig i B kanske. Låt den gå från B nu. Om vi bara låg alltså. Bra. Nice. Jag smokar heaven. Ja, okay. Ja. Kös. Vatten är nog fan alltid. Och heaven. Heaven död. Okay. Jag tycker vatten. Läskigt alltså. Han har gjort exakt så varje gång vi har gått B. Jag orkar inte med det. Det var bara att sikta exakt på pixeln man visste att han skulle vara. Ja, oh, så kommer bakom. Monster. Okej. Okay. Nej, det går bra alltså. Idiot. Oj, vad otur vi hade där. Hur kan man få 3 megalil? Så att det är perfekt, ja. Det ser ut så. Men det här var tråkigt. Han var ju egentligen äg. Och så bara plötsligt får han 3 av oss. Varför är du bäst alltid? Vänta. Det var händer. Alltså lazy! Jag blir arg alltså. Jag hade ingen aning, jag hade petat inte, va? Vill du komma ihåg? Ja, vi är nära. Åh, det är
mycket! Lucky, wow. Vilken nysmisk spray, men det gick ändå. Den ligger där nere. Oleg. Äntligen får jag nycka av den. Jag har stått och smyk där varje runda. Och först nu går han ut där jag kan ta honom. Sniper! Autosniper på! Ja. Eller B. Bra safe, bra safe. Autosniper på B. Prova på någon pick på A då. Ja. Gå på den om ni får det. Nu vet man att vi är här. Ja. Nej, backa på den. Nej. Vad gör vi? Vi går, B. Vi går. Ja, ni går. Perfekt. Planta. Vi har någon där, eller? Ja, planta, planta, planta. Där. Nu håller vi detta som gudar. Pika för fan inte. Atta. Gud, vad? Va, det du har gjort. Oj, oj, oj. Jävlar. Så många intensa rundor som alla spelade som fucking gudar på. Nej. Han är appa. Han kommer bara gå för plant. Åh, oh, Nicky, det är så fint. Nice. Hur jävlar han plockar dig i Sveis? Ja, men Galilla. Mid. Tar du han och flashar en space? Sista flashar. Okej, David, du kan väl sitta bakom. Ja, vilket jävla blodbad! Jävlar, vad händer här? Nu går vi en site och bara vinner. Det går B. Ja. Herregud. Ja, vilken runda. Ja, det var det din? Det var min smock. Flashbang. Det där var ju fantastiskt. Man kan ju inte change up pacen om de ska göra samma sak. Fattar de där? Fan. Folk B. Ja, många. Kommer upp. Går lite. Jag är bäst, eller? Ja, det är. Tydligen. Ah, bakom. Nej, nice. Min ace! Ah, sorry! Alltså, nej. Men det, jag spelar jättebra. Det är det jag vill säga. Försök överleva. Eller vinn. What the fuck? Pista ramp. Hjälp han. Det här borde ni kunna ha. David, pika inte själv! David, du är så farlig! What the fuck? Jag vet! Oh my god.